dodging bullets while you're trying to find your way. Everyone's around, but no one does a damn thing. It brings me down, but I won't let them if I seem fake. Well, you'd be incorrect, and if I don't speak, it's 'cause I can't disconnect. But I won't be burned up by the reflection of the fire in your eyes. As you stare at the sun, oh, oh, oh. As you stare at the sun, oh, oh, oh. As you stare at the sun, oh, oh, oh. As you stare at the sun, as you stare at the sun. Okej, Ola, vad tycker du om det här raka på isen idag? Vattenplaning Arnövland alltså. Släpper något jävulst. Och där det blir uppåkt och vitt nu, där släpper det som fanken. Så det är inte jättebra grepp, det kan man inte påstå. Men det är kul. Vad tycker du om det idag? Hur kul som helst! Särskilt när man ligger bakom varandra i sprutet. Det smattrar lite i ansiktet. Lite mer frisk vattenplaning också. Det här är jag som gör kamp. Det är så här. Det är så här.